Imorgon jag ska dricka lite kaffe. Det är fel. Verb nummer tre. Tid subjekt, verb. Nej, verb måste vara två. Imorgon ska jag lite kaffe. Ska jag, jag ska. Okej? Okay? Så, imorgon ska jag dricka lite kaffe. Imorgon Ska jag inte dricka lite kaffe? Lite kaffe ska jag dricka imorgon. Lite kaffe ska jag inte dricka imorgon. Jag ska dricka lite kaffe imorgon. Jag ska inte dricka lite kaffe imorgon. Fråga, verbär nummer ett. Ska du dricka lite kaffe imorgon? Eller frågeord, verb. Varför ska du dricka lite kaffe imorgon? Eftersom jag tycker om kaffe. När ska du dricka lite kaffe imorgon? Klockan sju på morgonen. Var ska du dricka lite kaffe imorgon? På restaurangen.